Det är ingen fara. Så det är alla blodgrejer som rider honom. Han rider trevligt. Ja, hon rider jättebra. Jag tyckte inte hon rider bra när hon jobbar på blodgrås. Men nu rider hon jättebra. Ja. Ja. Vem är det, någon byggfirma som har? Det är väldigt snygg övergång. Tack. Har du något att titta på Emma hem? Ja, de har hämtat henne också. Så att de ville ha henne. Men nu var det en tjej igår som är där och frågade om hon kunde få titta på sig så. Åh, vad kul. Och så till Thomas. Men Thomas är lite så, han tycker inte det är riktigt rätt tid nu. Men om han kanske kan, om han nu går där och så blir han lite kär han, så kanske han kommer till skott. Jag sa till hon kvinnan och så får hon väl andra syre, så jag sa till henne att hon... Alltså jag kunde förmedla kontakt till andra uppfödare också. Och då tänkte jag på dig. Eller tror jag inte. Alltså han har steg som är. Han har precis men hon kanske vill ha en äldre. Ja, men så kan jag inte göra inte den på syren. Johan har superlång här. Han är väl tid. Visst, det sägs var fint.